Hej och välkomna allihopa till den här sista filmen om Weber, som också är den sista filmen som kommer vara på det här momentet. Och den här filmen kommer då att handla om den protestantiska etiken och kapitalismens anda. Det ska bli så långt att skriva det, så jag förkortade ner det här till den protestantiska etiken. Och då är frågan, varför tar vi då upp ett av Webers verk så här? Jo, vi gör det därför att av lite olika anledningar. Den ena anledningen är att det här är ju det verk som Weber slår igenom med och som han i någon mening blir liksom känd. Han var ju känd tidigare och sådär också, men som han blir som är som genombrottet för Weber som stor sociolog. Det är liksom den ena delen i det här. Den andra delen är att vi kan spåra ganska mycket av det som vi pratat i de tidigare filmerna i den här studien då om kapitalismen och kapitalismens framväxt. Och det han då betraktar då kapitalismen som en idealtyp. Och han utgår från protestantismen och där utgår han ifrån ett förstående perspektiv. Och sådär. Och han tar också upp om olika aktörer och diverse sådana saker som påvisar då liksom den metodologiska individualismen och sådär. Det är liksom den ena delen. Den andra delen är att det här också är en studie som visar på ett ytterligare ett karaktärsdrag hos Weber som är väsentligt då. Det är att han tar sociologin i stor utsträckning och så visar han på eller annan typ av sociologisk forskning, i det fallet av forskning eller studier kring kapitalismen, och så visar han på en komplexitet som han menar då att andra missat. Och där han säger i någon mening att de andra inte har fel, men de har inte heller riktigt korrekt, därför att det saknas pusselbitar. Och så är det oftast med Weber, att han plockar upp många olika resonemang som finns då. Han plockar upp om kapitalismens framväxt till exempel. Han baserar sig mycket på Marx och diskuterar utifrån från ett materialistiskt perspektiv och säger att det är någonting som saknas här. Och vi kan se det även när Weber diskuterar klass, och plockar han upp Marx återigen då och säger att den stora skiljelinjen vi har, den går mellan kapitalägare och löntagare. Men man kan inte bara betrakta klass på det sättet, utan det finns klass måste så att säga beskrivas på ett mer komplext sätt och så. Och det här är liksom ett intressant drag som Weber har och så, och som också lyfts fram då, tycker jag, i den här protestantiska etiken och kapitalismens anda. Sen är det en väldigt bra bok. Alltså det är en väl värd studie att läsa. Den är inte jättelång. Så, särskilt om man då inte hoppar över noterna, ska man säga att det här är ett historiskt verk. Så att det är väldigt mycket noter i den här boken. Jag skulle kunna tro att ungefär halva boken består av noter. Men om man inte läser dem är det inte en särskilt lång eller komplex historia. Så, där. Så att det är ett tips också när ni får lite tid över att sätta er ner med den här boken och läsa den. Den är väl värd att läsa. Vad är det då Weber försöker göra i den här boken då? Jo, men han utgår ifrån framväxten av protestantismen, och han studerar då framför allt en särskild inriktning inom protestantismen, nämligen kalvinismen. Och så studerar han den här religiösa inriktningen ganska ingående då, så kan han ju se då att det finns några särskilda drag hos kalvinismen som han lyfter upp då och gör en väldigt stora poänger av. Och som han menar att de här dragen då hos kalvinismen, de leder vidare till att det skapas då en kapitalistisk anda, eller de sammanfaller i alla fall med en kapitalistisk anda. Och de drag då som Weber lyfter upp, det är det som kalvinismen har då. Det ena, det är ju att Gud belönar oss här och nu. Alltså, vi blir belönade när vi dör och kommer till himlen, men enligt kalvinismen så blir man också belönad i jordelivet. Så det är en sån viktig aspekt. Den andra aspekten då, att kalvinismen innehåller en asketism. Alltså man ska leva enkelt och så att säga frukta Gud i den bemärkelsen. Man ska inte skaffa sig massa lyxartiklar, lyxvaror och såna här saker, utan man ska leva enkelt och så. Och den tredje delen här då, det som är egentligen där saker och ting snurrar till så ordentligt, det är att kalvinismen utgår från någonting man då kallar för predestinationsläran. Och en predestinationslära, det är egentligen inte någonting som bara kalvinismen har, utan flera andra, framförallt av protestantiska riktningar, har den här idén. Och predestinationsläran, den går ut på då att det är redan predestinerat vilka av oss det är som har möjlighet att då komma till himlariket. Det är inte alla som av oss som kommer göra det. Alltså, och det här innebär ju då att
Det finns en typ av fatalism. Och här kommer då den här lilla klurigheten i det sammanhanget då, att det finns en fatalism i kalvinismen som faktiskt leder till en enorm dynamik. Och vi kommer gå in på och komma tillbaka till de här lite senare då, men vi ska gå in och kolla på vad det är som då Weber säger att det får för konsekvenser av den här protestantiska etiken. Så det Weber menar då, det är att kalvinismen då, med de här att Gud belönar oss här och nu, att den baseras på asketism och att den baseras på predestinationslära, den innebär då att vi blir strävsamma och lydiga. Den innebär att vi tenderar att ackumulera kapital, och det här är då sammantaget det som sen växer fram till kapitalismens anda, som också Weber då karaktäriserar med det här berömda uttalandet att tid är pengar, och pengar är det viktigaste som vi har, och pengar ska vi investera så att vi så att säga kan få mera pengar, och det här är ju då själva ackumuleringen av kapitalet. Nu går det här till, hur kan de här tre stycken aspekterna leda fram till de där konsekvenserna? Ja, men då resonerar Weber som så att det är inte själva läran i sig som har betydelse för hur människor handlar, utan det är hur människor förstår kalvinismen och framförallt hur den relaterar till den. Och den första delen i det här då, asketismen är lite speciell så som vi får återkomma till eller diskutera lite senare. Utan jag börjar med den första delen som handlar om att Gud belönar oss här och nu. Om det är så att Gud belönar oss här och nu, då kommer vi ju veta om vi är gudfruktiga via det liv vi lever. Om Gud belönar oss här och nu, då kommer det helt enkelt innebära att om vi är gudfruktiga nog, då kommer vi också att bli belönad under jordlivet. Så det är den ena liksom pusselbiten. Den andra pusselbiten då, den säger att det är redan bestämt vilka som kommer till himlen eller inte. Och lägger man då ihop de här två så blir det ungefär så här att det är redan bestämt vilka det är som kommer till himlen, och Gud belönar människor här och nu i jordelivet. Och de som blir belönad, det är de som är gudfruktiga, och det är också de som kommer till himlen. Så alltså blir konsekvenserna av det här att om det är så att Gud belönar dig i jordelivet, det vill säga att det går bra för dig i jordelivet, då kommer du också komma till himlen. Konsekvenserna av det här då, ur ett handlingsperspektiv, det blir ju att människor strävar efter att hitta tecken på att Gud belönar oss här och nu. Och givet då att den här kalvinismen då hänger ihop med framväxten egentligen av någon form av tidig handelskapitalism, om man nu ska säga. Där människor startar egna företag och så vidare, egna verksamheter på olika sätt och vis. Så kommer man i sin verksamhet göra allt vad man kan för att påvisa att man är belönad här och nu i jordelivet. Och det är den här aspekten då som leder fram till att människor blir väldigt produktiva, blir väldigt intresserade av att vara flitiga och så vidare. Men det innebär ju också då att via den här asketismen, att när man väl då har fått det kapitalet, det vill säga när Gud har belönat den genom att man då har strävat hårt i sitt företag och varit företagsam och så vidare, så kan man inte leva ut det här genom att köpa lyxiga varor. Utan man ska fortsätta leva utifrån asketism. Och det här innebär ändå att man får en massa kapital över. Och det här kapitalet då, det kommer man att återinvestera i sin verksamhet. Och på det här sättet då, så får man igång en väldigt stor kapitalackumulation. Om man går vidare, om vi går tillbaka till den här bilden, så kan vi se här också att vi har i någon mening rätt ute med att man ackumulerar kapital. Och även det med att man är strävsam och flitig, och i någon mening också det här med att man är lydig. Men det är också en sån viktig aspekt i det här då, det är att det finns liksom två sidor av det här. Det ena är att det leder till strävsamma företagare som ackumulerar väldigt mycket kapital. Men den här gudfruktigheten, den leder också till att de som arbetar då för företagen, de kommer också att vara lydiga. Därför att om de är lydiga så kommer de då att kunna bli belönade av företagaren. Och blir de belönade av företagaren, så är det ett tecken på att Gud belönar dem här och nu i jordelivet. Och de här två sakerna kombinerar ju ganska väl ihop med att man får inte bråkiga arbetare som
ställer till det med strejker eller protester eller dylikt eller vill ha högre lön. Asketismen gäller ju naturligtvis också de som arbetar och sådär. Men de kommer också vara strävsamma, för att även om de då kanske inte kan bli lika lyckosamma som företagen, så kan de i alla fall bli mer lyckosamma genom att sträva på och kämpa på hårt i de här företagen. Och de här sakerna leder sammantaget fram till den här kapitalistiska andan då, med betydelsen på pengar, betydelsen av att ackumulera kapital, som då leder fram till tillväxt, som leder fram till ytterligare mer investeringar och så vidare och framåt så. Jo, så jag ska också säga då att en viktig aspekt av det här är ju också då det här med asketismen. Att det förstår vi då att med asketismen, så man kan tänka sig att det fungerar i början, men när kapitalismen växer sig stark, då måste ju den här asketismen försvinna. Och det diskuterar också Weber, fast inte jättemycket, men det dyker upp lite grann i den här boken. Och det här är ju ganska tidigt han skriver den här, så att masskonsumtionen har ju inte slagit igenom. Men det är en sån vidare aspekt här, att det finns en motsättning hos kalvinismen i relation till hur kapitalismen kan fungera, på så sätt att man kan inte bara, alla människor kan inte bara producera massa saker. Vi måste också konsumera. Och ju mer vi producerar, desto mer måste vi konsumera. Och när vi dessutom kommer in i en period när vi kan massproducera varor, så måste vi också kunna masskonsumera varor. Och i och med det så kommer också den här asketismen att släppa. Men asketismen var viktig för att få igång då den här och ge de här incitamenten till kapitalackumulation. Sen kommer de med den kapitalistiska andan. Och det är väl det som är lite grann av knepet här med den kapitalistiska andan, när de här växer fram tillsammans. Eller först kommer den protestantiska etiken och sen växer den kapitalistiska andan fram. Så den kapitalistiska andan innehåller ju per se inte då asketism, utan kanske snarare lite grann tvärtom. Och så småningom så måste ju den kapitalistiska andan vända om till tvärtom, att man måste överge asketismen då för masskonsumtion och lyxvaror och vad det nu kan tänkas vara. En viktig aspekt då i den här boken och i den här studien, det är att den är en relation, att den är skriven i relation till marxismen och materialismen. Och många har ju sett Webers då bok om protestantismen och kapitalismens anda som en kritik av en materialistisk förklaring till kapitalismens framväxt. Och det är några saker här som är väsentliga, och det ena det är att det är i huvudsak inte gentemot Marx som Weber skriver. Nu tror jag säkert att Weber hade läst Marx och sådär och så, men det är inte i huvudsak gentemot Marx som Weber skriver, utan det är mot den arbetarrörelsen och den framväxande marxismen då i Tyskland som Weber skriver. Och det är framförallt en figur där som heter Karl Kautsky, som skrev en hel del böcker. Och det som är poängen då, eller grejen med Karl Kautsky och den framväxande marxismen i Tyskland, är att de är betydligt mer deterministiska då än vad Marx var. Där de menar att det finns en att kapitalismen på naturlig väg kommer att övergå till socialism av sig själv. Det kommer växa fram då genom de motsättningar som finns i den kapitalistiska ekonomin, så kommer socialismen att växa fram, att det liksom är oundvikligt. Och de baserar den typen av resonemang på på en typ av materialism som man egentligen inte riktigt kan hitta hos Marx. Och det är ju mycket, mångt och mycket emot det här som Weber diskuterar. Det är den ena delen. Den andra delen är att Weber förkastar inte materialismen, han förkastar inte heller Marx, utan det är precis som jag säger i början, att det han säger egentligen då, det är ju, och det här skriver han faktiskt i en not, och så det är lite svårt att hitta de här resonemangen, men det han skriver då i den här noten, det är att de materiella och ekonomiska faktorerna spelar roll. Han skriver till och med att det kan vara så att de materiella ekonomiska faktorerna är de faktorer som spelar mest roll för kapitalismens framväxt. Men han säger då att även idéer och föreställningar har betydelser. Och även om idéer och föreställningar har en liten betydelse, så menar Weber att det är en, och han säger inte att de har en liten betydelse, men han spekulerar kring det, att även om de har en liten betydelse, så är det en så pass viktig pusselbit i förståelsen av varför
kapitalismen växte fram. Att kapitalismen inte skulle kunna växa fram om det inte fanns de här idéerna och föreställningarna då som odlades i de här protestantiska, kalvinistiska kretsarna. Och det är egentligen det han försöker påvisa. Han försöker påvisa idéernas betydelse. Han försöker påvisa inte bara idéerna så som de är skrivna i de religiösa texterna, utan de föreställningar vi har i relation till dem, hur vi förstår dem och hur vi förhåller oss till dem. Och så försöker han härleda det tillbaka till de här texterna och vilka konsekvenser de här texterna får för individers då handlande som enskilda aktörer i någon form av aggregat, som leder då fram till den här kapitalistiska framväxten. Sen säger då Weber att även om kapitalismens framväxt då ska förstås historiskt, och där lyfter vi ju, som en poäng också tidigare, att Weber menar att när vi studerar sociologi så måste vi förstå fenomen historiska. Vi kan inte förstå fenomen isolerade från historien. Så lägger han också till det här då att en av de felen som den materialistiska förklaringen till kapitalismens framväxt, om man säger att det bara skulle vara materialismen som spelar roll. Ett sånt problem med den förklaringen då, det är att den förklaringen är per se i sig själv baserad på en kausal förståelse över saker och tings framväxt. Och Weber menar att det inte alls givet så att man ska se saker och ting kausalt. Det är inte alls givet så att historien utvecklar sig kausalt. Och det här är ju då ett avståndstagande från Webers sida i relation till det man då brukar kalla för historicismen. Och historicismen, det betyder i princip att man utgår från att man kan logiskt följa historien, och så kan man se att historien växer fram eller historien utvecklas på ett sätt som är nästan på förhand bestämt. Och det är precis det som de tyska marxisterna menade då, att kapitalismen naturligt kommer gå över i socialism. Det är en form av historicism. Och det Marx skulle då, det Marx snarare skulle säga, att det finns tendenser hos kapitalismen. Det finns motstridiga tendenser hos kapitalismen. Det finns tendenser till de här klasskonflikterna. Och det finns tendenser till att kapitalismen kommer då övergå i socialism och så småningom i kommunism. Jag ska också säga och avsluta det här med att säga att Weber är ju intressant på väldigt många sätt, och inte minst det jag tog upp i början, det här med att Weber faktiskt gör så att sociologin blir mer heterogen. Det finns fler vägar att gå för att studera samhälleliga fenomen som sociologen var det gjorde innan Weber slog igenom. Det är liksom den ena delen. Den andra delen av det här är att Weber hade väldigt, väldigt stor betydelse för framväxten och sen etableringen av sociologi som ämne i USA, och sen som sen då på 50-60-talet kommer tillbaka till oss i Europa och Sverige och så. Och det finns många som hävdar då att Weber med största sannolikhet skulle vara en bortglömd sociolog, eller en sociolog i utkanten av den här kanonen som Marx, Weber, Durkheim ändå utgör. Om det inte vore för det faktum att Talcott Parsons, en av de viktigaste sociologerna i USA på 30-40-talet, fångade upp Weber igen och byggde en del, inte helt och hållet, han byggde rätt mycket av sina teorier också på Durkheim. Och egentligen någon form av strukturalism och strukturfunktionalism så där från Durkheim. Men han baserar rätt mycket av sina teorier också på Weber, och han lyfter nog Weber i någon mening som individ eller som sociolog mer än vad han lyfter Durkheim, fast han kanske mer baserar sig på Durkheim och så. Det är liksom den ena delen. Den andra delen av just den här etableringen av sociologi som ämne i USA baserar sig på att på 10-talet så var det en grupp sociologer, eller de var väl egentligen inte sociologer från början då, men det var en grupp vetenskapsmän, och det var framförallt män då som åkte till Tyskland under den här perioden, och där de träffade bland annat Simmel och också Weber, och där de blev inspirerade av den typ av debatt och diskussion och den levande diskussionen som fanns då bland de intellektuella och bland sociologer och samhällsvetare i Berlin under den här tiden. Och det var också så att Weber själv faktiskt besökte USA precis innan första världskriget, och det finns en ganska spännande dokumentär om det på YouTube där de då, inte en gammal dokumentär det här, så, och så, men de intervjuade så
några då, alltså grejen var då att Weber hade släktingar i USA, så han passade ju på att besöka de här släktingarna samtidigt som han besökte flera av de amerikanska samhällsvetare och blivande sociologer. Och då intervjuar man två systrar som var släkt med Weber under den här perioden, och de berättade om hur Weber åkte runt och dels hälsade på sina släktingar men också höll föredrag och hade diskussioner med sociologer och med blivande sociologer. De berättar också faktiskt att Weber under hela den här tiden var hela tiden övervakad av den militära underrättelsetjänsten då i USA under den här tiden, eftersom man misstänkte att Weber kunde vara en tysk spion, eftersom det var då i upptrappning av första världskriget. Och sådär. Men Weber var viktig i det här sammanhanget. Och de här personerna då som åkte till Tyskland i början av 10-talet och som Weber också sedermera träffade när han gjorde sin resa i USA, de kom senare då att bilda det som man då kallar för den sociologiska Chicagoskolan. Och den sociologiska Chicagoskolan, det är egentligen då den första sociologiska riktiga institutionen som växer fram i USA. Och på så sätt kan man ju säga att, liksom, att Weber har varit väsentlig för etableringen av sociologi, både då, alltså kanske främst då i USA, men via då den amerikanska sociologins starka inflytande över europeisk sociologi, framförallt på 50- och 60-talet, innan vi kommer fram till 68-rörelsen och vänstervågen, så har ju Weber också då bakvägen återigen blivit väsentlig för oss för den europeiska sociologin. Och det var slutet på den här filmserien, och då får jag tacka så mycket för mig.